Evith hette ursprungligen Pettersson men bytte efternamn då hon 1914 gifte sig. Redan tio år tidigare bestämdes det att Telegrafverket skulle dra en telefonledning mellan Reftele och Gislaved, och sommaren det året kunde Smålandsposten meddela att Ester, som då var 16 år gammal hade antagits till föreståndarinna för Gislaveds blivande telefonstation. Hon var då engagerad för fem år med en årslön om 400 kronor. Telefonstationen var placerad på kontoret till fadern Malcolm Petterssons liefabrik, vagnfabrik och mekaniska verkstad. Redan vid jultid samma år blev världen större. Då kopplades rikstelefon in i Gislaved. Vid premiären hade Telegrafverket 24 abonnenter porten, och den som var först med att skaffa telefon var urmakare August Pettersson som fick telefonnumret Gislaved nummer ett. Men i början var faktiskt brev att föredra. Det gick fortare att skriva. Eftersom det stundtals var trångt på telefonlinjen fick man ofta ringa upp den lokala telefonväxeln och beställa samtal till dagen efter. Och på den tiden var postgången riktigt snabb. Antalet abonnenter expanderade sakta. Cirka 1920 hade hundratalet gissla vid ett spor telefon och när Gislavets telefonstation automatiserades den 31 mars 1963 fanns cirka 1 700 abonnenter. Då bodde omkring 7000 personer på horten.